Så där, innan jag deriverar den här, så skriver jag om exponenten i den här delen. Så jag skriver y är lika med 9x, och så skriver jag minus 2 genom 3, sådär. Sen skriver jag plus 2e, och istället för att skriva x delat med 2 så kan jag säga en halv. Oj, nu flyttade jag lite grann. En halv. Multiplicerat med x sådär. Alltså x delat med 2 är det samma som att skriva en halv multiplicerat med x. Och då deriverar vi så vi får y' är lika med. Och då ska jag ta den här nian och multiplicera med den här exponenten. Så då blir det minus två tredjedelar multiplicerat med 9. Sedan så har jag då x upphöjt till och så ska jag ta bort ytterligare 1 och då har jag alltså minus 2 tredjedelar minus 1 och 1 är detsamma som 3 tre tredjedelar så det här är detsamma som minus 5 tredjedelar så minus 5 tredjedelar. Sedan så har jag nästa då som jag ska derivera. och Då tar jag den här tvåan och multiplicerar med den här konstanten uppe i exponenten. Så två multiplicerat med en halv. Det är ett och så får jag E upphöjt till ett halvt X. Sådär. Och nu tar jag och multiplicerar ihop det här. då Så får jag då Y-prim är lika med. Jag har minus 2 tredje multiplicerat med 9. Det här är detsamma som minus 18 3 Och 18 tredje det är detsamma som 6. Så det här är alltså minus 6. Så istället för allt det där så skriver jag minus 6 x upphöj till minus 5 tredje plus e. Upphöjt till x genom 2. Så där har jag min derivata.